Hej, Jani på Lawrence här. Jag tänkte visa er lite vad som ingår i den portabla väskan och köra en liten unboxing. Så häng med och kolla här. I kartongen då så hittar ni först och främst väskan med dragkedjor för att kunna skydda utrustningen när man är på väg ut. I väskan då så hittar ni ett fäste för ekolodet. Två stycken planolådor för att förvara beten i. Och ett batteri. Ytterligare produkter som ligger i kartongen. Har ni då dels ett sugproppsfäste för givaren. En liten ett säkerhetssnöre för att ni inte tappar givaren om den skulle lossna. Förlängningsstag till platonplattformen för att fästa skärmen på. Och en laddare med EU-adapter. Så du har allting förutom skärm för att kunna ge dig ut med portabel väska och fiska från båt, från is, från land eller hyrbåt. Så det är som ingår på portabelväskan.